till en helt ny video på min kanal. Eftersom att min... jag körde om maskin en gång för ungefär drygt ett år sedan. Eller var det september? Jag tror det var för ett år sedan, men såväl. Då så, den videon fick ungefär... Vad var det? Var det 2000 visningar? Ja, någonting som helst. Jag kommer inte ihåg, men... Då så, eftersom den var så framgång musik så kör vi om maskinen igen. Här var en video. Och då, hur bör man något som man ska bränna med? Och vanligtvis är metatabletter, oj, så på tyska. Men det här är metatabletter, det brinner väldigt bra. Det använder man till sånt, så här. Får vi se. De luktar fisk. Det luktar inte det, men som typ sockerbitar. De ska man inte äta, man ska inte käka. De är inte sockerbitar, så det är bara bra. Ska vi se. Nej! Okej, då ska vi då tända upp den här. Serious. Okej. Dubbel tändstickor. Dubbel effekt. 2000 years late. Tänd. Boja, den är tänd. Yay! Du bara vänta på att det ska koka. Det har börjat koka efter typ sådär 5-10 minuter. Kanske låter lite. Det verkar som att det börjar rulla. Tabletter några gånger nu. By the way så behövde en jättebra vän, alltså kolla mamma som har en jättebra vän till mig. Gå hem nu, men jag fyller då på med tabletter och jag hittade en ganska rolig grej på den här. Det här är det blomma stödet. Vad ska jag säga? Jo, vi blev tvungna att fylla på vatten. Vi har gjort det nu. Vatten och bomba typ nere. Får vi bara vänta tills det blir varmt igen. Och nu är vi tillbaka igen. Nu ska vi testa. Nej, det här går bra. Nu ska vi bara vänta tills lufttrycket blir lite högre. 2000 years late. Så det kokar här. Och jag har typ väntat 10 sekunder. Det är ganska roligt här. Men nu ska vi inte slå sabongen. Så det var vänta lite sekunder. Typ kanske nu. Wow! Helt amazing. Rör sig till framförallt.